Startbilen är i rörelse, klart för startlopp 6. Här startar den nummer 1 Alexas Genius. William Ekberg kör 7, Bearmind. Och det är 100 meter kvar till start. Startbilen släpper iväg fältet. Galopp direkt är det för 2 mil flash. Snabb ut är 5 Pure Tactic. Längre ut 7 Bearmind. Emot den första svängen 5 Pure Tactic i ledningen. Andra 7 Bearmind. Sedan 4 Sunny Day Power. Strax ur den första kurvan. Diskvalificerad nummer 2 mil flash. Linda Seström. Ur svängen, några längdes ledning för 5 Pure Tactic, kommer till 500 meter, kilometertiden är 12,2. Längre ner som första häst i andra spår 8, Rex Rocky. Där finns i andra utvändigt nummer 3, Keep Loving You. På innerspår som 4, nummer 9, La Romana Meraz. Sedan avslutas fältet av duon 6 Kongesvan 10 Johag. Strax upp till passeringen 1000 meter. 5 Pure Tactic i ledningen kommer dit på en 15,1. Någon längd till andra som är 7 Bearmind, där i andra spår 8 Rex Rocky. När vi nu ska ut på slutrundan, ledning för 5 Pure Tactic. Utvändigt 8 Rex Rocky. Där i andra utvändigt 3 Keep Loving You. Sedan i tredje utvändigt 10 Johag. Där i andra spår nu 9 La Romana Meraz. Ut på den sista bortre långsidan, ledning för 5 Pure Tactic. 5 Pure Tactic som kommer till 1500 meter. Kilometertiden är 16,4. Ska sagt in i slutsvängen. Har utvändigt 8. Rex Rocky tredje på nu. Nummer 3. Keep Loving You. 5 Pure Tactic. Leder in i slutsvängen. Har utvändigt 8. Rex Rocky tredje spår fortsätter. Nummer 3. Keep Loving You. Långt ner även nummer 9, La Romana Meraz. Vi ska strax inför upplopp. Ledare gör nummer 3, Keep Loving You. 3, Keep Loving You har tagit över från nummer 5, Pure Tactic. Långt ner, prova 9, La Romana Meraz. 3, Keep Loving You. Med några längder till 5, Pure Tactic. Det blir säkert sista biten. 3, Keep Loving You. I can't say.
Ja, vi har alltså resultatlopp nummer 6 här. Segrare nummer 3. Keep Loving You med Kristoffer Eriksson. Modermannen ska titta på situation på upploppet och återkommer med platserna. Grattis, tack så. Hur känner du kring den efter den här segern med den här hästen? Men det var såklart skönt. Han hade ju en hel del tro på han i våras. Och då strulade mer. Han gjorde ett bra kvallopp och sen så levde han inte riktigt upp till det innan han började tävla. På vilket sätt lever man inte upp till något? Han var lite mer sliten i kroppen och inte alls så spänstig och bra som man hade trott kanske efter kvalloppet. Han var i en bra period då, men sen tog det mer på han när man tränade. Han var inte alls i balans. Men nu sista veckorna tycker jag att han har steppat upp och kom också från två helt okej insatser tyckte jag där här nu på sensommaren. Så att, inte överraskad att han vann, men samtidigt så är det alltid skönt. Vad är du har känt dig om då? För... Då har vi resultatet av lopp 6. Och som tidigare sagt så segrar nummer 3, Keep Loving You, Kristoffer Eriksson. 2 var nummer 5, Pure Tactic med Veijo Hapakangas. Och 3, nummer 7, Bear Mind med Max Karlsson. Ja, du hade god tro på honom i våras. Vi pratade i februari och sa att det här är nog något för de danska årgångsloppen. Vad är det man har känt? Man har jobbat med den här hästen. Ja, men han har ju bra. Mitt åtkusk på nummer 7, Bearmind, ska vara William Ekberg. Han har... bra kunnande. Han är ju... efter Lavio så han är lite ängslig så av sig. Så att man får ta han lite med stryka med här. Så att då går det bra. Om någon hade sagt till dig att du skulle vinna 2 lopp idag, vad har du sagt då? Det är möjligt. Grattis. Tack. Kristoffer Eriksson vinner med Keep Loving You.